90 meter. Jag vet inte om vi ska ta en 50 grader eller en pitch. Ja, ett svårt val. Jag tar en pitchen. En lugn och fin. Tredje slag gällde för mig också. Ja. Jag drar dem höger hela tiden. Ja, Peters Parchip. Gör något magiskt nu då. Ja, det är inte. Riktigt bra Peter från det läget. Riktigt bra. Snyggt. Ja, och nu har Hågman en porput här. Flaggan är markerad. Oj. Ja, det är bra putt. Tack. Vi har de här bägge två för Huggy. Kör klart den här då. Kör klart. Du får den inte. Nej. Det rullar. Kör du min finsida? Ja, kör finsidan. Ja, det är bra. Ja, Peter, hål 12 har vi kommit till nu. 112 meter, par 3. Motvind. Motvind också vart det med. Rejält. Det är nästan en klubba mer. Jag plockar fram en 9, ja. Ja, jag har en 8. Ja, det är hårt. Aj då. Vad är detta? Bra stöt. Kom då. Är det hemmabana för dig? Hemmabana kan man nästan kalla det här. Snyggt. Ja, jag kör en 8 jag då. En 8. Hoppas att den går. Den räcker. Vi har med. Vi följs åt, Peter. Ja, det är kompisspel där. Att min... Det är ju ett strålande spel just nu. Din 8 var lite längre upp. Ännu ett skogsbesök. Den borde man ju blivit bra på nu. Ja. Nej. Var ligger du, Peter? Jag ligger lite längre ner faktiskt. Tänkte man redan skulle gett det där hålet. Nej, det vill jag köra. Nej, jag sätter den här. I min här, lätt par. Ja, nej men kör du, Peter. Vi kör. Ja, Peter, jag har plockat upp min boll så att jag skulle slå mitt fjärde där. Nu kommer en. Ja, Peter par. Jag fick fjärde va, så du måste i med den här. Ja. Jajamän. Oh. Va? Hur känns det där? Ja, det där, vad hände där? Nej. Ett upp till mig nu. Ett upp till dig. Nu är vi på G. Ja, bra. Härligt. Hål 13, 375 meter. Motvind, det är lux. Ja, det är bara förnamnet. Vacker svan. Oj.
långt inspel nu, Peter. Ja. 180 fan, kanske kvar, och det är väl över 200 meter i den här vinden. Ja, jag tar en järn 4. Ja, knackar fram så bara. Så spelar som en par femma idag. Ja. Bra tryck i den, Peter. Vackert golfslag. Ja, då går vi här nere vid Hagman. Han plockar fram en gubbfemma i den vinden. Det är långt kvar. Långt kvar. Så att, Nej, höger. Börjar det stänka också? Nu kan det bli riktigt jobbigt här. Regnet börjar komma, så att... Men en golfare ger aldrig upp. 78 meter kvar för Peter. Det här var inget roligt. Nej, nu har det börjat regna ordentligt här. Blåst och regn. Det ska det vara, det är bra. Det här är för par, va, Peter? Jag har min för par därifrån. Ja, bra försök. Vill du städa? Ja, kanske inte. Eller vill du andas? Vinst av hålet. Ja. Ja, det är bra försök. Tack. Här är klockan nu. Hål 14, 465 meter. Medvind. Jag har precis bestigit Mount Everest här. Helt slut. Jag kan ha 130 kvar. Ja. Järn. Jag tog en järnsjua för att jag tänkte försöka rulla nästan fram den här. Ja. Jag står ju så bra här. Ja, det är inget optimalt läge. Det ser ut som allting lutar höger här, så att kanske blir bra den här. 91 meter kvar. Ja. 50 grader. 50. Vi har haft många birdie putt här, eller försök när vi inte filmar. Ja. Nu är vi dags det sista. Nu sista hålen här måste vi tolla i lite här. Det är fortfarande ett upp till mig, va? Ja. Slå sådana där slag mot flaggan. Det hade varit lätt det
det här blir ditt fjärde slag, va? Ja. Birdie chip. En liten duffning, va? Ja, duffning, och sen vet jag inte vad jag ska säga mer. Shit happens. Ja. Parputt för Peter. Bra försök, Peter. Ja. Det där kan du få, Peter. Parputt. Birdieputt. Birdieputt, förlåt mig. För vinst. Vinst av hål. Yes. Förlös, va? Ja. Den här får jag inte, va? Nej. Fastmört. Orande den ser. Nej, lite långt kvar. Lite långt. Det här är också för vinst, va? Ja då. Så den ska nog inte vara allt för långt borta vinsten här, tror jag. Ja, det är bra. Hål 15. Par 5, 450 tror jag, va? Ja. Smalt. Riktigt smalt i början. Ja, det får man vara nu. Ja, det är bra. Jättebra. Tack. Ja, Peter, du väljer spon. Trätröja. Ja, tänkte jag. Bra. Bakom kullen här. Men det är ingen fara, man kan ju gå både till vänster och höger här. Så det är bra. Ja, då har vi kommit fram till Hagges boll. Järnsjua bara, slå fram så lite. Kan nog bli bra den där. Ja, den är. Jag hoppas. Om inte där villa hamnar den. Ah, ja, men så är det. Så är det med golf. Peters andra. Hur tänker du, Peter? Stenar där framme, precis bakom dem. Yes, det låter väl bra. Det är tanken. Det är den som räknar, säger jag. Och en järnsjua här. Järnsjua, ja. Ja. Han var lite långt. Ja, det blir nog bra. Ja, kan hoppas att det är kullen där. Ja, kullen, perfekt. Ja, bra. Det är ungefär som när vi var i Spanien på Taurines. Jag låg i wasten hela tiden. Nu ligger jag i. Det ligger sten. Ja, frågan om den här klubban räcker, men prova. Ja, det är bra. Det är bra slag därifrån. Peters tredje.